Då ska vi göra en kort inspelning på sammanfattningen av kursintroduktionen för 2D-304. Och den kursen som vi nu har framför oss här under kommande läsperiod. Jag heter Fredrik Ahlgren, ni har säkert träffat mig för och jag är då kursansvarig för den här kursen. Vi kommer också ha ett, ett par stycken andra lärare med i kursen som är både hemant och medi. Och större delen av kursens information kommer att vara på engelska. Men jag pratar ju dock svenska och ni också. Så därför eh, låter jag detta, denna introduktionen vara på svenska. Ingen information som jag går igenom här kommer vara annorlunda än den som kommer att gå via Zoom när vi träffas. Men jag vill vara tydlig med att de gånger vi träffas på Zoom, då ser jag gärna att fokus ligger på att vi möts och att vi träffas. Om det är någon typ av information som, hellre kan, eller som bättre kan spridas genom att man spelar in då är min eh, avsikt att eh, försöka göra det eh, så att det blir en asynkron kommunikation för den typen av material som till exempel en kursintroduktion är. Och eh, den synkrona kommunikationen eh, där ett Zoom-samtal är, då eh, vill jag också gärna se att det är en kommunikation snarare än en, eh, eh, en presentation. Därav då, så vill jag gärna, och då hör ni detta nu då, ha gärna på eh, era eh, kameror när ni träffar mig eller någon av mina kollegor på Zoom. Jag vill inte se några svarta rutor. Detta är då kursintroduktion för 2D304. Eh, Det heter Project with Embedded Systems. Ni kommer hitta kursplan och så vidare på våran eh, modellsida som är öppen. Eh, och det ni ska göra här nu är alltså design and develop a non-trivial embedded system fulfilling functional and non-functional requirements of specific applications. Nu går vi alltså igenom själva kursplanen så att ni är med på det. Och ni ska alltså gå master specific architectures and programming languages for embedded systems. Förstår ni att där finns det eh, några att välja på. Eh, och demonstrate ability to manage real time scheduling and concurrency. Ja, här kommer vi in på realtidsoperativsystem och ni ska också kunna få saker och ting att hända samtidigt här nu på en, ett embedded system. Då. Model and assess non-functional requirements like performance, reliability, safety and security for compliance and certification purposes. Och här kommer vi nog in då på att ni ska ju också kunna titta på non-functional requirements då med eh, reliability och eh, mm. även security och safety. Mm. Eh, denna biten har ni ju i tidigare kurser pratat om och nu ska ni alltså sätta detta i verket. Ska man sammanfatta alla de här objektivsen här nu då? Vad skulle man kunna tänka sig att göra för att kunna visa att man kan uppnå dem här Jo, den såg ju likadan ut där, så det känns ju ganska onödigt att ha den igen. Exakt. Ja. Ehm. Och om ni undrar om bilderna bakom mig här nu så är de genererade med Mid-Journey och är alltså lite blaha blaha. Ehm. Men det blir fina bilder så vi får vara glada för det. Ehm. Och kursen i stort här nu det är ju att vi kommer ha lite kursintroduktion och det är det ni tittar på just nu där vi kommer egentligen gå igenom upplägget för kursen. I övrigt så är den här kursen i stort sett upplagd som en projektkurs bör vara, alltså att vi träffas och pratar projekt och vi löser problem tillsammans. Så, i så gott som uteslutande så kommer den här kursen handla om era projekt och att ni ska presentera och dela med er av era projektresultat och utmaningar. Det är det kursen handlar om. Så det här är inte en kurs där ni går på föreläsningar och skriver en tenta i slutet av kursen. Utan den här kursen är det full fart redan från början med att ni ska välja ett projekt, definiera projektet och sen leverera i projektet. Och under den här tiden så handlar det om att hela tiden följa sina egna uppsatta deadlines och presentera detta längs vägens gång. Allting statiskt material kommer att läggas ut på Model. I övrigt så kommer vi att befinna oss på Slack. Eh, och eh, det kommer hela tiden vara presentationer, precis som jag sa då. Vi som är inblandade i den här kursen är jag och Hemant och Medi. Eh, våra e-postadresser står där. Ni är förstås välkomna att skicka e-post om det nu skulle vara något. Men jag föredrar om ni kontaktar och håller alla diskussioner öppet på Slack. Det betyder ju då, som jag sa innan nu, att det här är en projektkurs. Så det är mer fokus on the doing. Och med doing så är det också menat skrivande, inte bara att hålla i prylar. Utan också själva skrivandet är också ett utförande. Det här är kursen som hamnar strax innan ert examensarbete, vilket gör att vi kommer lägga mycket fokus på akademiskt skrivande. Denna kursen är alltså en ingång och det är tänkt att vara en ingång till ert examensarbete. Där vi nu då lägger lite av grunden för hur ni ska sätta igång med examensarbetet sen. Därför kommer vi lägga fokus på att ni faktiskt ska lämna en akademisk rapportstruktur ifrån den här kursen med referenser och så vidare. Det kommer också vara ett veckovis möte här nu varje vecka som redan ligger inlagt. Grades, ni kommer få betyg i den här kursen och det blir till A till F då och där är det viktigt att ni håller en nära och tät dialog med Eh, både lärare och eh, handledare, alltså med mig eller någon av mina kollegor, eh, och diskutera detta. Eh, och tanken är ju då att vi ska försöka få att vi kan bocka av de här objectives. Om ni har ett projekt som inte innehåller någon real time scheduling and concurrency, då är ni faktiskt inte ens godkända på kursen. Utan objectives måste uppfyllas för att ni ska vara godkända på kursen. Då. Sen så går det att göra ett bättre och det går att göra ett något mindre bättre eh, projekt. Eh, var de här gränserna går kommer förstås vara eh, lite subjektiva, men eh, tanken är att vi kan hålla en dialog kring detta och det handlar mycket om att, eh, hur ni presenterade och hur komplext och novelt eh, ert projekt är. Alltså hur unikt eller hur eh, nyskapande det är. Och här är det viktigt då att ni tar en dialog. Ni kommer också lämna både video och eh, göra presentationer. Eh, och även själva mötesstrukturen, alltså om ni inte lyckas eh, presentera någonting på våra möten så kommer det också kunna påverka ert betyg. Litteratur, ni har redan använt den här litteraturen tidigare i kurser men det vi kommer eh, använda som referenslitteratur här nu då just för eh, realtid och konkurrens och så vidare. Och där finns så mycket mer resurser så att det här är bara som ett förslag. Och det är då embedded system design och foundations of physical systems samt introduction to embedded systems. Och där vill jag bara säga att resurser finns det oändliga mängder av ute på nätet och i form av vetenskapliga artiklar och så vidare. Så det är inte på något sätt begränsat till dessa utan tar det som en startpunkt. Första hand kommunicerar vi via Slack och inga e-post som jag skrev innan. Vi har redan alldeles för många av dessa. Vi försöker hålla detta, alla dialoger i en öppen Slack-grupp. Då gör vi det enklare för alla parter. Och tittar vi på projekt då? Då är det så här att ni måste välja ett projekt. Ni kommer inte kunna genomföra den här kursen om ni inte väljer ett projekt. Och då är det så här enkelt att ni kan, ni kan jobba ensamma eller ni kan jobba två. Men ni behöver alltså välja ett projekt. Och projekten som vi föreslår här nu är alltså projekt som ni kan välja mellan. Och det finns väldigt många. Dock vill jag säga då att ni är inte begränsade av att välja någonting som jag nu föreslår på kommande slide. Ni skulle kunna välja någonting annat också. Ja. Då vill jag bara säga att då ska det vara ett tydligt sustainabilityfokus och social impact. Alltså det måste vara någonting som ni gör i den här kursen som på något sätt gör världen bättre. Då kan man diskutera om det är lämpligt att bygga en ny handkontroll till sitt Playstation. Det är inget projekt jag skulle vilja se att ni gör den här kursen, utan då kanske man kan tänka sig att man bygger en handkontroll, men att man twistar till det så att det på något sätt blir kopplat till någon hållbarhetsfråga eller någonting som gör världen bättre. Det enkla är ju att ni tittar på våra projektlistor. Och där kan man säga att alla projekten på något sätt redan har en koppling till hållbarhet eh, i och med att detta är projekt ifrån både Kalmar och Växjö kommun. Det finns en diger lista som har använts under ett par års tid här nu och fyllts på hela tiden. Där vi har kontaktpersoner ute i bägge kommunerna eh, som är redo att möta upp era utmaningar med relevanta behov. Då. Eh, det är starkt rekommenderat att ni väljer någonting från, från någon av de här listorna. Vi har också ett gäng projekt igång just nu i vårt labb där vi jobbar med företag. De här projekten är då tillsammans i handledning med någon av våra ingenjörer eller mig i labbet där vi redan jobbar med företag. Ett exempel är till exempel TIVA där vi, har, där vi håller på att bygga en, en liten solcellsdriven Loravan-vattenmätningssensor som ska kunna ligga ute i obygden och skicka data. Och där vi nu håller på att bygga en prototyp där det finns en hel del kvar att göra. Vi håller också på att titta på att hjälpa ett företag att bygga den smarta rullatorn. Där de, vi just nu då, är inne och prototypar och tittar på hur vi skulle kunna bygga en uppkopplad rullator. Ett ganska trevligt projekt. Jag satt Växjö och Kalmar här emellan och det är där företagen finns då. Så att man börjar alltså gärna göra det enkelt för sig att välja någonting som är nära. Likaså har vi i Växjö Eventcenter och där inne så har vi ett Twister Room som ligger in, mitt inne i stan. Där vi håller på att titta och hjälper dem att hitta rätt typ av sensor för sitt så kallade Twister Room där man sätter händerna på väggarna. Kult, kul projekt skulle jag vilja säga. Så att här är några av de projekten som vi jobbar med i labbet som också är fritt fram att välja. Eh, vi har också några forskningsanknytningsprojekt eh, där vi har eh, lite eh, mer... Eh, eh, jag skulle säga så, de är lite fast i timeline här nu på dem. Eh, men då har vi ett projekt som heter den smarta surningen där vi kommer börja titta på hur man kan surra last eh, med och, och kunna lägga sensorer på detta för att kunna se om lasten lossnar om fartyget börjar röra på sig. Eh, här handlar det också om att hitta och titta på prototyper eh, för att man ska kunna mäta just den här om lasten bör röra på sig eller inte. Eh, vi kommer också titta på i Kalmar här eh, på att sätta IoT-sensorer på vår cykelfärja som går mellan Kalmar och Färjestaden. Detta kommer också göras under våren. Eh, jag vill bara säga att bägge de här projekten så kan det vara att tidslinjen inte riktigt taktar? Vi får se, men jag lägger upp de här ändå att visa att vi har ganska mycket saker som är på gång. Vi håller också på med ett annat projekt med en Energy Gateway där vi håller på att titta på styrning och mätning av Eh, solceller och batterier eh, med en ESP32 där vi eh, skulle just nu på att titta på provisioning och eh, over there updates och eh, lite hårdvaruprototyping då och där är det modbus kommunikation och eh, eh, ganska mycket med wifi, och bluetooth och så vidare. Så det finns en uppsjö med grejer. Det kan vara så att det finns fler om det är så att ni, ni tror att ni är intresserade av någonting så ställ frågan. Men första hand vill jag säga är det ju våran projektlista från Växjö och Kalmar kommun som ni bör titta på. Vill ni titta på lite tidigare exempel så kan ni kolla på våran sommarkurs och det här är, vill jag bara säga då, ser det som en högt inspirationslista. Ni ska göra bra mycket bättre höjd och bättre rapporter än vad dessa är. Men det är en bra inspirationslista. Eh, I övrigt så kommer det ligga lite rapporter uppe på vår modelsida från tidigare år, just på själva rapportsidan. Eh, och det som är viktigt för er att känna till här nu, det är ju då varför vi, vad, vad gör vi detta för då? Jo, det här är ju en stor möjlighet för er att faktiskt utforska er intressen och välja någonting som ni själva tycker är roligt, någonting ni tror på. Vi har haft projekt där man har till exempel byggt sensorer som mäter hur länge en bil står parkerad på en sån här 15 minuters parkering och kanske börjar ge från sig något ljud eller lysa eller räkna ner när en bil står där för länge. Som är ett, det var också ett kul projekt. Vi har haft projekt som har mätt fukt i, i kommunens blomkrukor och rabatter. Och vi har haft projekt som har mätt hur långa lastbilar eh, kör på vissa gator i, i Kalmar stad. Då. Alltså längden på lastbilarna. Eh, då. Eh, och allting handlar om att ni ska hitta någonting som ni själva tycker är roligt och någonting ni driver. Samtidigt som vi ska få en bra höjd på själva hårdvarubiten, för det här är en kurs där ni jobbar med hårdvara och IoT Och koppla detta då till hållbarhet och att ni ska göra någon typ av nytta i världen. Det här kan vara en cornerstone för er avhandling och det behöver inte alls vara det. Men hur den är så, skulle det, så är det så att den här kursen kommer ändå att öva er att få lite av de vetenskapligt skrivande grunderna inför er avhandling som ni kommer till sen då. Eller examensarbete brukar man säga. Ja. Och eh, precis som jag sa innan här nu då är ju att eh, ni, ni kommer behöva lösa problem. Vi kommer ju alltså bli betygsatta mer eller mindre på hur väl ni lyckas i den här processen. Eh, och eh, det kommer ju handla väldigt mycket om att eh, dokumentera och skriva ner detta i en teknisk rapport. Ni kommer också eh, bli utsatta för mycket presentationer. Det kommer ju ske veckovis. Eh, och eh, ni kommer också få lära er lite om eh, eh, både Eh, referenshantering och LaTeX och så vidare. Vi kommer ha ett obligatoriskt standup varje tisdag 13-15. Dessa kommer ske online och detta är ju av eh, convenience skäl i och med att vi har campusstudenter på två stycken olika campus så kommer vi köra den här online eh, under hela resans gång. Eh, men de här är obligatoriska vill jag säga och det är alltså inte skäl att missa dessa. Där kommer ni att gå igenom mer eller mindre vad som har gjorts, vad som ska göras och eventuella avvikelser på plan och frågor. Beroende på hur många grupper så kommer vi försöka använda tiden så väl som möjligt men vi pratar om en 5-10 minuters presentation varje vecka. inklusive frågor. Och sen så kommer det vara meetings with supervisors och alla grupperna, alla, alla projekt kommer alltså också få en handledare. Och det kan vara jag, det kan vara med det eller det kan vara Hemant. Men utöver det här standup-mötet så ska ni alltså möta er handledare för ett lite mer omfattande projektmöte minst varje vecka. Och jag säger minst, men gärna varje vecka. Det är viktigt. Och Vi har lagt ut en planned slot för det i kalendern. Den här behöver inte ligga på den tiden utan ser det som en placeholder. Men är det så att man kommer överens om en annan tid så kommer det kunna gå bra det också. Ja, nu till lite deadlines om detta ska bli så bra som möjligt. Och då vill jag säga att det är att ni ska välja projekt och göra en projektplan och den ska vara klar ganska snart, redan nästa vecka den 25. Då vill vi ha den. Och den lämnar ni in då på Modal och innan dess så bör ni alltså ha valt ett projekt, formerat gruppen och också hinna skriva er projektplan. Det betyder att det är full fart redan från början och ingen tid att vela eller att fundera för mycket utan kör på. I den här ska det ingå då er grade ambition. Det är bra om ni har en tanke på vad ni vill ha. Det är helt okej okay om varenda grupp säger att jag vill ha, jag vill ha, jag vill ha. Men det är bra att reflektera över er grade ambition redan från början för det gör det enklare att hjälpa er att uppnå det redan från början. Eh, ni behöver ha en projektplan. Eh, ni har ju ramarna för projektet, den under läsperioden. Tänk på att ett projekt som detta, en projektkurs som detta innebär att ni jobbar 20 timmar i veckan. Ni läser alltså den här kursen på halvtid i och med att ni har en annan kurs. Så det är 20 timmar i veckan. Det är den tiden ni har och planerar utifrån. Gärna om ni lägger mer, bara bra, men absolut minst 20 timmar i veckan. Annars uppfyller ni inte ens den grundläggande tidsomfånget för den här kursen. Det här ska vara ungefär två sidor. Tänk på att de här två sidorna ska innehålla då en motivation and background. Ni behöver alltså skriva varför ni vill göra detta och varför detta är ett problem som är värt att lösa. Ni behöver fundera på lite milestones med deadlines. Det behöver inte vara perfekt här nu från början, men ni behöver sätta ner Milestones och Deadlines inför detta. Eh, ni behöver också fundera med en gång på hårdvara och budget. Eh, nu är det så här att eh, det finns en del grejer i våra labb eh, och det går förstås att låna och det går förstås att eh, hitta lite sensorer och eh, så. Men var beredda på att pytsa in lite pengar själva. Kurslitteratur i vanliga fall kan mycket väl gå på eh, allt mellan 500 kronor till 1000 kronor. Så eh, tänk att ni mentalt är förberedda på att åtminstone putta in lika mycket pengar i hårdvara eh, i den här kursen. Eh, med det sagt finns det en del grejer i labbet att låna och absolut ni eh, kan mycket väl göra så också. Den 21 februari då har vi en midterm evaluation, Då kommer ni alltså göra en mittpresentation på ert projekt. Då har man kommit en bra bit på projektet och har någonting att redovisa. Det är vår första, om man kan säga halvtidspresentation. Då kommer den där. Och det som händer i slutet av kursen är att vi har en final presentation. Då kommer ni göra både en presentation, och tidigare år har vi samlat alla campusstudenter på en fysisk plats. Så att vi har antingen haft dem i Kalmar eller i Växjö. Så att vi inte kört just den biten online, utan att vi faktiskt träffas. Och tillägg till detta är att ni också har gjort en videopresentation. Så det är både fysisk presentation och en videopresentation. Och detta sker då sista veckan. Och den sista deadlinen vi har är den fredagen, den sista veckan, den 24 mars. Då ska alltså allting vara inlämnat och klart, ett projekt färdigt och fixat. Så att utifrån de här datumen som jag presenterade här nu behöver ni alltså planera era Milestones och era projekt och direkt sätta igång och välja ett projekt här nu. Eh, då gör jag mig själv lite större och sen så tackar jag så mycket för, det här, för den här tiden när ni har tittat på detta. Vi kommer också synas i morgon på tisdag klockan 13.15 på Zoom och jag kommer mer eller mindre upprepa samma typ av information men jag förväntar mig då att vi kan ha en dialog och att det inte blir ett asynkront överförande av information. Okej, okay, tack tack.